För 12 månader sedan, ganska precis, så jobbade jag mitt sista pass som anställd hos någon annan för att slänga mig ut i den här galna djungeln som vi kallar internet. Man drog dessa upp mig för att jobba med mina sociala medier på heltid. Och idag, ett år senare, så tänkte jag att ni skulle få ställa massor av frågor och jag tänker svara på dem. Och de här frågorna svarar jag på under tiden som jag sminkar mig, och jag tänkte använda lite av mina nuvarande favoriter. Och jag kommer inte prata så mycket om de här produkterna, så jag länkar allting här nere under videon om du är sugen på någonting. Men nu börjar jag med brynen, och där har vi Brow Lift Illusion ifrån The Bend. Låt oss göra en liten recap för er som inte vet eller är nya här, eller det kanske är första gången ni ser mitt ansikte. Hej, jag heter Margareta. Och för ett år sedan, som sagt, så sa jag upp mig från att jobba i butik för att hålla på med mina sociala medier på heltid. Jag har drivit min YouTube-kanal, eller jag startade YouTube-kanalen för vad jag tror är nu är det väl 5,5 år sedan ungefär. Och jag har inte lagt ut lika mycket som jag gjort hela tiden, alltså jag har inte lagt upp hela tiden lika mycket som jag gör nu. Men jag har lagt upp kanske väldigt noga, väldigt mycket kanske de senaste 4 åren. Och ja, det här är mitt liv. Jag har jobbat som makeupartist, jag har jobbat i butik, jag har jobbat inom vården, jag har pluggat på universitetet i 4 år, jag har gjort massor. Men för 12 månader sedan så tvingade mer eller mindre min fästman mig att säga upp mig och göra det här på heltid. Min situation var inte hållbar längre. Och jag sa helt enkelt upp mig. Innan jag började jobba med mina sociala medier på heltid så har jag lagt upp precis lika mycket content som jag gör idag, samtidigt som jag jobbade heltid. Och min sista anställning innan jag slutade jobba, mitt under pandemin för övrigt, så sa jag upp mig. Det var då i en bodyshopbutik. Och jag har ju jobbat på bodyshop ganska många år tidigare, men det var den sista arbetsplatsen som jag hade. Och jag har jobbat i flera stycken bodyshopbutiker, men så det var därifrån jag såg upp mig för ett år sedan. Kan ju vara bra kanske att veta för er som inte har hängt med så länge. Men det finns video på det här. När jag säger upp mig, jag vloggar, jag donar. Det här var liksom ingenting hemligt som ni missade. Och jag har fått otroligt, och då menar jag otroligt mycket frågor. Det är så roligt. Jag vet att det här var en otroligt big deal när jag såg upp mig. Och det hände också, som det mesta i mitt liv, ganska snabbt. När beslutet väl var taget så sa det liksom bara swoop och sen var det färdigt. Och det var 100% min fästman Fredrik, hans förtjänst att jag sa upp mig. Fredrik hade tjatat i säkert ett år innan att situationen började bli ohållbar. Inte mellan oss, utan för mig och mitt mående, att det är dags nu att säga upp sig. För att i många års tid, även långt innan jag egentligen hade så himla mycket följare, så har ju jag jobbat otroligt mycket. Jag är inte en typ av person som kan göra någonting speciellt lite, utan jag gör alltid, alltså jag gör alltid allting som jag tar på mig otroligt liksom mycket och så. Och jag har ju lätt spenderat en hel tid och jobbat heltid i flera år, egentligen sedan kanalen började. Och jag har aldrig ångrat det, eller aldrig tänkt att det inte skulle vara så. Antingen höra på mina sociala medier, eller så gjorde jag inte det. Och Fredrik tyckte ju länge att jag skulle säga upp mig, men jag tyckte inte att det var hållbart när man fortfarande gick minus varje månad. För att driva en YouTube-kanal i den kapacitet som jag gör och kunna producera den typen av content som jag gör, då krävs det en av två saker. Väldigt mycket pengar att pumpa in så att man kan köpa och testa väldigt mycket. Eller två, vara populär bland typ företag, PR och sånt. Eftersom jag inte då eller nu bor i Stockholm, så blir det helt enkelt svårt. Och den delen kan vi kanske komma in på någon annan gång. Absolut inte omöjligt etc. Men jag har sedan jag startade kanalen i stort sett köpt 90% av allting jag sett en video om har jag köpt själv för mina egna pengar. Och länge så var det även tvungen att vara mina privata pengar som inte fanns i mitt företag liksom. Det har egentligen bara funnits pengar i mitt företag sista året. Innan dess så var det liksom inte en möjlighet överhuvudtaget att ta några pengar därifrån, för det fanns helt enkelt inga pengar att ta. Och för er som kanske är nya här då och inte vet om det, en av mina stora grejer varje år är ju att öppna adventskalendrar. Och det är ju, som ni kanske förstår, otroligt dyrt. Jag har ju köpt majoriteten av dem själv och sådär, och jag har alltid investerat alla pengar som jag har tjänat
alltså från mitt vanliga jobb, eller vad man ska säga, det har jag liksom lagt på min YouTube-kanal och mitt företag. Mina sociala medier helt enkelt. Och det är kanske galet för vissa, men för mig så har det varit värt varenda krona. Bara, även om jag hade aldrig fått tillbaka de pengarna, så har det varit liksom värt det varenda sekund, bara för att det var så himla himla roligt. Men det här är väldigt mycket backstory hela tiden. Jag ska svara på era frågor istället, vad som har hänt det här sista året. En av de frågorna som har varit väldigt väldigt vanliga är ju helt enkelt, hur mår jag? Och för er som hängde med för ett år sedan eller tidigare, så vet ni att framåt slutet, alltså vi snackar mitt under pandemin, så mådde jag väldigt dåligt. Jag gjorde ingenting annat än att jobba. Och precis som alla andra så träffade jag ingen annan, gjorde ingenting roligt, lämnade aldrig hemmet liksom, förutom att gå ut och kissa min stackars hund. Och ja, som alla andra så var man ju fett deppig på grund av pandemin. Men för mig handlade det också om att jag skulle gå till ett jobb som var skittråkigt, som jag inte trivdes på, som jag inte tyckte om, som var otroligt lågt betalt. Alla negativa saker man kan säga om ett jobb. Och lägg pandemin på det, alla som har jobbat i något typ av serviceyrke under pandemin vet hur otroligt påfrestande det var. Så jag mådde väldigt, väldigt dåligt för ett år sedan. Och när jag bestämde mig för att säga upp mig, så var det som att en stor tegelsten ramlade av mitt bröst. Men då kom ju också en annan tegelsten som heter ekonomi. Som sagt, att driva den här typen av kanal som jag gör, det är dyrt, och det är det. Det kommer, alltså den typen av content som jag tycker är kul att göra och som jag vill göra är dyrt att göra. För om man inte helt plötsligt skulle börja få produkter från alla företag som jag vill recensera, och det får inte jag. Jag har absolut det här senaste året ökat så att jag får mer pressutskick eller arbetsprover, för att jag skattar fortfarande på dem och så, whatever, ni får googla. Men det betyder ju inte att jag får, alltså jag får fortfarande liksom långt ifrån att kunna tänka bort den finansiella bördan. Men jag hade ju då den otroligt stora fördelen att sen 8 år tillbaka så är ju jag och Fredrik tillsammans, och de senaste 7,5 åren har vi bott ihop, och de senaste 6-någonting åren, wow mitt fönster, 6-någonting året så är vi också förlovade, vi ska gifta oss, vi har bara inte kommit hit än. Och jag har ju fördel med att han är kapten, sjökapten för er som inte vet om det. Och han har ett bra välbetalt jobb. Så min inkomst, alltså vi kan inte leva bara på Fredriks inkomst, absolut inte. Men min inkomst är inte, vårt liv står inte och fallerar vid att jag inte har en full heltidslön varje månad. Och det är ju jättestor fördel, det är inte så många tror jag som kan tänka så att, åh nu kan jag satsa för att det löser sig. Men i mitt fall så var Fredrik såhär, vet du vad, säg upp dig, du trivs ändå inte på jobbet. Säg upp dig, skit i allt det här, och sen får vi ta det liksom därifrån. Sedan dans, och utan Fredrik så hade jag nog alltagligen aldrig sagt upp mig. Och saker började ändras väldigt fort, så fort jag faktiskt sa upp mig. Helt plötsligt så kan man vara glad och peppig, och jag vet att det alltid har tyckt att jag har producerat väldigt mycket content, och det har jag kanske gjort. Men tempot som jag kan hålla när jag är egenföretagare och sätter mitt egna schema, det är ingenting emot hur jag, vilket tempo jag kunde hålla när jag fortfarande hade en heltidsjobb hela dagarna. Så ja, det var jätteläskigt att säga upp sig. Och ja, det var jättejobbigt på många sätt. Jag saknar fortfarande väldigt mycket att ha typ kollegor och en arbetsplats och ett fast schema att gå till. Men det finns ingenting som säger att saknar jag det till slut, ja men då får jag väl söka ett nytt jobb som jag förhoppningsvis trivs på, med förhoppningsvis nya kollegor och så. Just nu, ja, jag kan sakna det, men det är ju ingenting emot hur kul det här är och hur givande det här är på alla sätt och vis. Så jag mår mycket mycket bättre, och ja, jag saknar saker, men det är mer nostalgin eller typ såhär, åh det här brukar vara kul, än, alltså jag skulle aldrig idag, om någon skulle erbjuda mig en tjänst i butik eller på bodyshop eller vad som, alltså I would never, det finns, alltså det ska krävas katastrofer för att jag ska göra det igen. Jag har 10 000 andra saker jag hellre skulle göra än att ta ett jobb i butik igen. Och det säger jag verkligen inte lätt. Det som är det enda som jag verkligen kan sakna så är ju mina otroligt fina kollegor på några av mina arbetsplatser som jag har jobbat på tidigare. Men det är ju liksom inte tillräckligt, I would never. Och frågan på det där, fortsättningsfrågan eller vad man ska säga, är ju då hur det känns att jobba hemifrån. Ja, jag la mig sättningsfrå där. Hur det känns att jobba hemifrån. Och för er som inte har koll på det, och som sagt är nya här,
Jag flyttade ju för, du vet inte exakt när ni får den här videon, men ungefär en månad sedan tillbaka till Kalmar med Fredrik. Jag är härifrån, Fredrik har bott här 10 år tidigare. Och ja, vad ska man säga, innan vi flyttade så bodde vi i en ganska liten tvåa. Och det var allt annat än roligt att jobba hemifrån. Det senaste året har faktiskt varit riktigt jobbigt ur den synpunkten. Om Fredrik inte hade varit borta halva året så hade det aldrig gått så länge som det gick. Utan det är definitivt en uppgradering att vi nu har flyttat hit tillbaka till Kalmar. Vi har en stor trea med massor av plats. Jag sitter i mitt eget sminkrum. Och det har verkligen ändrat allting. När någon frågar hur det är att jobba hemifrån. Men det sagt så trivs jag jättebra att alltid vara med min hund. Att aldrig ha några resetider. Det är jag som bestämmer hela mitt schema. Det är ingen som bestämmer någonting över mig. Vill jag inte jobba en dag? Nej, men jo, jobbar inte jag en dag. Och den typen av frihet alltså den är, it is pretty cool. Och det är en typ av frihet som jag aldrig trodde att jag skulle ha, tror jag. Aldrig strävade att ha, kanske är liksom fel ord, men jag tänkte liksom att det är ingen idé att satsa på det där ens. Och som sagt, det är ju mycket frågor om de här sakerna. Hur hinner jag skapa så mycket content och så? Jag är en väldigt, väldigt bestämd människa. När jag vill någonting, jag kör. Det finns inget stopp, som jag sa tidigare. Och jag är, det är, sanningen är att jag är aldrig ledig. Jag är alltid, jag håller alltid i telefonen. Jag jobbar mellan 12 och 15 timmar alla dagar. Julafton, you name it. Och jag var sån långt innan jag gick hem och jobbade med mitt eget. Jag är bara sån och jag trivs med det. Med det sagt så behöver jag ju lära mig att kunna ta ledigt. För just nu så tycker jag att det är jobbigt. Jag går för att exakt och planerade sommaren och sådär. Jag tycker typ att det är jobbigt att tänka att oh my god, jag måste vara ledig för det här. När jag till exempel åkte till Zanzibar med Fredrik, då gjorde jag i ordning varje liten video under tiden vi var borta. Vi var alltså borta, alltså under tiden som inte jag kunde filma och jobba var i typ 3 veckor. Och det här var ju då i december. Och jag förberedde allting under en kalenderperiod. Och jag kan liksom inte, jag vet inte, jag är lite dålig på att bara släppa. Jag är liksom rädd att ni ska lämna mig och springa härifrån om jag tar minsta lilla semester och sådär. Och det är väldigt, väldigt svårt. Och därför känner jag mig också ganska stressad över det givetvis, att man hela tiden liksom, nu ska jag ta den här nya paletten ifrån Glossgals, jävla fin. Men därför känner jag ju också, det är en liten stress och det är också det sämsta med det här jobbet tycker jag. Att aldrig känna att jag kan släppa det helt. Och det ska jag bli duktigare på. Men det känns alltid som att ni vet, ja, det känns som att man sviker någon hela tiden. Och det är inte en favoritkänsla för mig. Och sen är det lite såna här frågor, typ så här, hur brukar du jobba enligt ett schema, hur funkar det i vardagen och sådär. Och nej, jag kan inte säga att jag gör det. Uttråkad, jag går och jobbar. Fredrik i scen, han segar med någonting, han ska göra någonting, jag går och jobbar. Vi ska åka bort, men Fredrik behöver åka tvätta bilen först, jag går och jobbar. Alltså ni förstår, varje gång som det är någonting som blir inställt, uppskjuten, jag är uttråkad, you name it. Då går jag och jobbar. Och jag tror kanske om ni hänger med mig på Instagram och sådär. Jag är ju manisk på att svara på DMs. Jag hänger där hela tiden. Det är ju ohälsosamt, to say the least. Men så var det långt innan jag började jobba med det hemma eller så. Själv, eller vad heter det? Alltså på heltid. Det har varit ett problem hela tiden. Och jag är ju sån här som sagt med allting typ att tycker jag att något är kul, då gör jag det tills jag inte tycker att det är kul längre. Med det sagt så har jag mycket svårt att tro att det här liksom kommer sluta och kännas roligt. Utan jag tror att jag kommer tycka att det här är kul. Jag kommer liksom utveckla den här grejen hela tiden med mig. Så att jag alltid kommer att tycka att det är kul. Det är i alla fall förhoppningen. Så det är faktiskt några sådana frågor som har kommit upp. Har jag någonsin funderat på att sluta? Och jag kan bara säga, jag har precis börjat. Ni blir inte av med mig anytimes. Jag nuddade på dem förut, men vi pratade mycket om hur det är att skapa content. Hur jag gör så mycket content. För er som inte vet det, jag är aktiva på YouTube. Jag lägger upp 3 eller 4 videor i veckan. Jag lägger upp på Instagram nästan varje dag. Jag lägger definitivt upp på story varje dag. Jag, låt oss säga att jag är one busy bee. Och det är jag medveten om. Och jag lägger också upp på TikTok. Jag har en Facebookgrupp. Alltså,
this girl is keeping herself busy, that's for sure. Och då är det många som frågar då, i och med det här med schema och typ sådana saker, att jag brukar prata om det ofta, att jag är inte en person som planerar så mycket. Det betyder inte att jag inte planerar alls, för det är klart att jag gör det, annars går det inte att jobba med såna här grejer. Men blir det liksom, hur hinner jag med? Hinner jag alltid med? Ja, jag kanske får offra mycket på grund av det, men jag hinner alltid med. Och jag orkar alltid. Och jag kan också ärligt talat säga, och det här kommer låta elakt, och jag pratar verkligen inte om någon specifik, utan nu pratar vi influencers överlag, att ganska många influencers är ganska lata. De gör the bare minimum på sina kanaler, de lägger av med det, alltså så, och jag fattar det. Tjänar man pengar ändå utan att göra massa content och så, you do you liksom. Men jag tror också att det är väldigt många influencers som liksom inte tycker att det här är så kul längre. De har gjort det här i 5-10 år, vissa ännu längre. Och de tycker liksom helt enkelt inte att det är roligt. Men hur ska man kunna lämna någonting som man, för att pengar är väldigt stor drivkraft, hur ska man kunna lämna någonting bakom sig som man är igenkänd för, man har momentum i det och man tjänar så pass mycket pengar att liksom att gå över till ett vanligt jobb igen är liksom inte aktuellt när man har gjort det här så länge som många influencers har gjort. Så därför går det, tror jag, inte riktigt att jämföra min grej med att pumpa ut så mycket content. Det är min grej, jag är sån som person. Jag vet själv att jag föredrar att följa influencers som lägger ut väldigt mycket. Och det är inte för alla. Men jag försöker vara den typen av kreatör eller influencer, kalla mig vad fan ni vill, som jag själv hade tittat på. Och jag tittar på dem som levererar mycket content. Hur lyckas jag skilja jobb och fritid? Det gör jag inte. Jag har inga gränser tyvärr. Jag har inga tips, jag har ingenting. Jag är hemsk, jag jobbar jämt. Fredrik får hjälpa mig alltid när han är hemma. Vi tillbringar våra dagar med att prata om mascara, trots att Fredrik inte är jätteintresserad av att prata om mascara. Och apropå mascara så är den här nya från Isadora skitbra. I love it. Jag är hemsk. Jag är hemsk på att vara ledig. Jag är hemsk på att inte dela med mig. Köter om det jämt. Vi har fransar på oss och vi fortsätter. Jag älskar den här glowing basen ifrån Sensai. Den är hella fin alltså. Shit. Det är givetvis som alltid när man pratar om såna här grejer väldigt, väldigt mycket frågor om pengar och hur det går och klarar jag mig ekonomiskt, och jag pratade om det innan att jag har ju alltid haft Fredrik som en backup. Men det jag kan säga är, och det är egentligen inte för att det är hemligt, det är bara väldigt, väldigt, det är en väldigt svår fråga. Men jag har aldrig behövt hjälp av Fredrik sen jag såg upp mig. Med det sagt, vi har ju gemensam ekonomi liksom, så att det beror på hur man ser det liksom. Men nej, det går bra. Nej men alltså det går bra, och det är många frågor som typ såhär, lägger du mycket pengar på kanalen? Har du varit orolig för ekonomin? Varierar inkomsten mycket från månad till månad? Har jag haft det svårt? Och du vet så. Och det är jättestora frågor liksom, jag önskar att jag hade ett bra svar som bara så här mycket tjänar jag, så här mycket, du vet så. Men det funkar inte så, det varierar jättemycket, jag gör mycket sponsrat content, jag gör ingen sponsrat content. Är ni duktiga på att använda mina reklamlänkar? Som ni kanske vet för det här laget så tjänar jag liksom inte så mycket på själva YouTube i sig. Själva visningarna på kanalen, om man säger, ni klickar in, tittar etc. Visst, det är bara en bråkdel liksom, det är inte alls mycket egentligen. Medans reklamlänkar och sånt är ju den huvudsakliga grejen, eller givetvis samarbeten också. Och klimatet har ju varit lite sådär med samarbeten, som sagt, jag såg upp med mitt under en pandemi. Ja, alltså det har inte alltid varit lätt, men det har aldrig varit någon panik hittills. Det här året har gått jättebra, kalendrarna gick jättebra. Jag fick också en fråga, eller två gånger, om jag har revisor. Jag har en redovisningskonsult som har hjälpt mig flera år med typ bokslut och sånt. Men numera så hjälper hon mig med min löpande bokföring. Jag använder Skin Illusion från Clarins förresten. Det här är ju en gammal going som jag älskar som fan. Mm. Men jag har inte så många av mina favoritfoundations. Alltså ni vet ju, nej jag tog inte ens, hade inte ens där framme för jag städade där förut. Min nya favorit är ju NARS Light Reflecting. Och jag använder ju typ ingen annan just nu om jag inte filmar. Men jag har bara den för ljus, så nu när jag är nybusad så kan jag inte använda den mer. Eller ska ju Skin Illusion ifrån Clarins. Så jag har använt den senaste dagarna. Och den är fortfarande, som ni ser, lite för ljus. Men det blir bra med bronsfrån och sen.
Det är mest att jag har hjälp där, men det är den enda typen av, vad ska man säga, anställer inte det heller. Min redovisningskonsult fakturerar ju mig liksom. Men jag, annars gör jag allt det här själv. Jag har bara lite hjälp med ekonomiska ett, för att jag helt enkelt inte kan. Alltså jag kan ingenting om moms och skatteverket, alltså alla de här grejerna. Och det kostar liksom mer att ha någon sen som rättar till det man har fluffat upp, än att ha någon som gör det rätt från början. Och som sagt, hon hjälper mig kanske någon timme i månaden liksom. Det är inga supersummor eller timmar liksom. Men jag är väldigt tacksam för henne. Hon är riktigt bra. Jag vet inte om jag får säga vem det är så här, även om hon vill det. Men hon är i alla fall helt fantastisk. Jag är väldigt nöjd. Som sagt, jag önskar att jag kunde ge er några mer liksom siffror på hur det går. Det jag kan säga är att jag var väldigt underbetald när jag jobbade i butik sist, och jag tjänar mer i månaden nu. Med det sagt så plockar jag kanske inte ut så mycket mer än det jag brukade få i lön, för att jag känner att det är mer än tillräckligt för mitt liv att leva liksom. Alltså den här basen. Men det är ju såklart också en otrolig, jag fattar att där är säkert standarden mycket mycket olika beroende på vem du frågar. Men ja, jag tjänar mer än vad jag brukade göra. Sen vissa månader går det åt väldigt mycket pengar till kanalen. Till exempel så måste jag ju börja, det har jag redan börjat med, och lägga undan massa pengar varje månad till adventskalendrar. Som sagt, förra året öppnade jag 100 någonting, 109, vad blev det, 109, 110. Och de kalendrarna kostade i snitt 1000 kronor styck. Och jag fick kanske 30 stycken förra året, 25, 30. Så ni förstår ju att det är otroligt mycket pengar som måste sparas till det. Så det gör jag, det har jag börjat med nu till exempel. Så det jag kan säga allmänt om att vara egenföretagare, influencer, entreprenör, kalla det vad ni vill, kreatör. Jag gillar kreatör, jag tycker att det känns bra. Jag vet inte om man kan kalla någon som inte delar med sig så mycket av sitt liv, jag pratar bara med ögonskugga liksom, om det är en influencer. Men ni får kalla mig precis vad ni vill, jag tar inte illa vid. Men det är, alltså, det känns mycket mycket bättre än vad jag någonsin kunde tänka mig eller tro. Men samtidigt så känns det också så himla konstigt att inte ha en arbetsplats att gå till, att inte ha någon som bestämmer över överhuvudtaget. Jag har liksom aldrig känt mig så fri eller så öppen att göra precis vad jag vill och tänker. Jag kan ju fortfarande inte göra vad man vill, jag är inte Jeff Bezos direkt. Men ni fattar, jag är nog inte så svår att göra glad, tror jag. Jag tror att jag är en ganska simpel person så, och bara det faktum att jag får jobba med det här gör ju mig otroligt glad. Så much excite. Jag har också fått lite såna här frågor. Nej, varför skakar jag den där? Den ska jag inte ha. Jag har också fått mycket frågor typ i stil med, hur känns samarbetena? Ångrar du någonting? Önskar du att någonting var annorlunda? Tycker du att du får bra betalt? Ger folk skambud? Allt det där som har med samarbeten och så att göra. Och det där är jättesvårt. Men nej, jag tycker att många företag är otroligt roliga att jobba med. Ni vet ju det, jag har ju jobbat ganska mycket med en del företag som ni har sett ganska mycket senaste året och så. Och generellt så kan jag säga att jag ångrar nog ingenting. Det har ju varit väldigt mycket diskussioner om till exempel företag som Glossybox senaste året. Det har inte påverkat mig, ni har inte heller varit speciellt kritiska mot mig. Och jag vill verkligen säga att all den diskussionen som har varit om såna här typer av mysteryboxes och sånt, eller vad man ska säga, Glossybox, Look Fantastic och så, jag tycker att konceptet är jättekul. Och någonstans så får man inte glömma bort att man betalar så himla liten summa för en så himla rolig grej. Och passar det inte så gör det inte. Det som däremot inte är okej, och det kan jag verkligen passa på att säga rakt upp nu, det är ju om saker är gamla, eller man verkligen med flit lurar kunden. Det är inte okej. Och jag tycker inte att de har gjort det, tror jag. I alla fall inte löpande, men det är min åsikt. Men man får säga som man tycker när det kommer till sådana grejer. Men där kan man ju ångra lite, du vet, att man har jobbat väldigt mycket med någonting som folk är väldigt kritiska mot. För att inte bara det att man är, att man kanske har fel, utan det är väldigt jobbigt att bli kritiserad. Och det tror jag att alla skulle tycka. Tänk att gå till ert jobb och sen så öppnar ni er mailingkorg och så får man liksom såhär: gud, då kan du stötta det
eller hur kan du ha köpt det här kaffet i kaffemaskinen och nu har vi allihopa köpt det hem för det var så himla gott. Men nu har vi hört att det är så här. Alltså ni förstår vad jag menar, att det blir, det är väldigt jobbigt att bli kritiserad för sådana saker. Men generellt så tycker jag att jag är ganska bestämd i mina åsikter, vad jag tycker och tänker om saker. Och jag tycker också att jag har en ganska tydlig moralisk kompass. Och det kanske inte du håller med om, och det behöver du inte hålla med om, men jag tycker det om mig själv. Och det betyder att jag ångrar sällan någonting. Det är en lärdom. Allt det som man ångrar, eller vad man ska säga, det ångrar jag inte. Utan jag är glad att det hände, så att jag lär mig bättre till nästa gång. Om ni förstår vad jag menar liksom. Men kanske är jag naiv som tycker så. Men jag tror att det är väldigt många som ångrar lite för mycket i livet. Det blir väl, alltså jag hade kunnat ångra jättemånga saker, men då hade jag kanske inte suttit här idag liksom. Jobbat med det här som jag gör. Är ni själva personer som ångrar mycket i era liv? Det är nog inte jag. Precis som jag brukar prata mycket om att jag inte jobbar så jättemycket efter utstakade mål och tänker så mycket. Det får väl bli som det blir. En del beslut kan man inte ta hur som helst, såklart. Men alla besluten som är så här, ja fast jag kan alltid, du vet så. Det är väl bara att köra. Och det innebär väl också att det inte är någon idé att ångra någonting. Jag kan väl tänka, shit, jag skulle ha gjort så här istället. Så hade det här blivit bättre, till exempel. Men jag tror liksom att någonstans så är vi många som gör en lite för stor höna av en fjäder. Det är alltid väldigt mycket frågor när jag gör den här typen av frågestund om samarbeten och sådär. Men en fråga som jag tycker stack ut väldigt mycket, som jag tycker är väldigt intressant att diskutera, det är ju, har jag en större möjlighet att välja mina samarbeten bättre än vad jag gjorde för ett år sedan? Och alltså, om jag ska vara helt ärlig, jag har nog alltid tackat nej till samarbeten som inte sitter bra hos mig. Jag har nog valt att ta de samarbeten som jag tycker mycket, mycket mer om för en mycket, mycket mindre peng än vad många andra företag har erbjudit, som jag inte riktigt kände i magen att det här var inte riktigt rätt, eller det här tycker inte jag passar mig och så. Sen finns det en del samarbeten som jag trodde att ni skulle tycka jättemycket om och vara ett jättestort värde, och som sen inte kanske blev så. Och det är jättesvårt att veta, men det betyder ju inte att jag ångrar de samarbetena på något sätt. Och nej, jag tror inte att jag har mer att välja av idag. Eller ja, det har jag väl förresten. Jag har fler följare, det betyder givetvis att det finns fler möjligheter till samarbeten. Men jag skulle inte vilja påstå att jag tackar jas, varken. Nej, jag skulle inte säga att det har ändrats. Jag tackar ja till samarbete på samma premisser som jag gjorde för ett år sedan. Sen kanske de premisserna är lite annorlunda idag. Alltså för ett år sedan till exempel så hade jag kanske tackat ja till ett samarbete med Lumene. Och det hade jag aldrig gjort idag, till exempel. Vi har pratat om det där med Lumene som 1000 gånger nu, känns det som. Men så det är väl mer att mina premisser har ändrats, men hur jag väljer mina samarbeten har väl inte ändrats, tänker jag. Sen har jag också fått frågan om jag, vad ska jag göra här näst? Ska jag skapa någonting? Ska jag släppa någonting? Nej. Alltså, att driva företag är ju inte det roligaste jag vet. Alltså hela företagsbiten som kommer med att skapa ett eget märke etc. I'm just not into it, i alla fall inte idag, inte nu. Jag har inga planer alls faktiskt på att släppa någon typ av produkt i mitt eget namn, sminkmärke, alltså nada. Ingenting faktiskt. Och jag säger inte att det aldrig skulle kunna hända. Det är väl klart att det vore ascoolt, men nej. Jag har inga planer på det. Det enda som det någonsin har funnits planer på, utöver YouTube-kanalen egentligen, är ju kanske kurser av något slag. Det, jag vet bara inte riktigt hur jag ska utforma dem. Jag skulle vilja sälja framförallt, för det blir ett typ till, vad ska man säga, jobbgrej. Makeup-kurser online eller
något liknande. Men samtidigt så känns det som att det redan är gjort, eller? Skulle ni verkligen behöva det ifrån mig liksom? Jag vet inte om jag tycker det. Och då tänker jag mer typ som är riktade till konsument, inte till makeupartister för övrigt, om ni undrar vad mina tankar är. Men det är absolut inte omöjligt någon gång i framtiden, men just nu så känner jag tveksamt alltså. De här Clarins Lip Oils är det bästa som har hänt den här jorden. Och den, I'm gonna die on that hill alltså. Jag tänker att vi börjar rappa upp. Hur mycket har ditt content ökat sedan du älskar för övrigt LO Cosmetics nya setting spray? Den blåa är goals. Men hur mycket har mitt content ökat sedan jag slutade jobba? Och jag tror typ inte att den har ökat så mycket. Jag har lagt till TikTok i min roster liksom. Jag la nog inte ut så mycket där innan jag slutade jobba. Jag vet inte exakt när jag började lägga ut lite mer. Men jag lägger inte ut lika mycket där som jag gör på mina andra sociala kanaler heller. Men alltså jag känner väl typ lite. Alltså jag hade i perioder så har jag lagt upp 5 videor i veckan på min YouTube-kanal även när jag jobbade heltid. Och jag skulle gärna ha gjort det igen. Det finns liksom videoidéer, det finns energi, det finns massor så. Det är inte det som är problemet. Problemet är att när jag ökar mitt content så minskar visningar och sånt, för ni har inte tid att titta på allting. Och jag lägger redan ut väldigt, väldigt mycket. Så det är helt enkelt ni som har valt att inte jag ska lägga ut något mer. Och det betyder inte att det alltid kommer vara så, men just nu så känner jag typ att kalendrarna och sånt tar redan så stor tid utav året att jag behöver nog inte dra i växeln mer resten utav året, tror jag. Men om ni skulle säga någonting annorlunda så skulle jag definitivt kunna göra mer content. Den enda typen av content dock som jag kan tänka mig att öka är ju skönhetscontent. Ni är så många som frågar, är vloggandet här näst? Ska du vlogga mer? Kan du vlogga mer? Och jag förstår att ni tycker att det är kul och jag tycker att det är kul att vlogga, men det är inte min grej. Jag är ingen livsstilsinfluencer. Och jag vill hålla på med smink och skönhet. Och det här innefattar tyvärr inte vloggar. I'm so sorry. Jag kommer fortfarande vlogga lite grann som jag gjort nu. Men I'm so sorry. Men det är inte min grej. Sista frågan som jag tänkte wrappa upp den här ett år sedan jag sa upp mig videon, som är väldigt, väldigt lång, är: blev det som du hade tänkt dig? Och det blev det nog. Jag trodde nog inte för ett år sedan att vi skulle bo i Kalmar idag. Men jag är väldigt nöjd med det beslutet. Och jag trodde inte heller för ett år sedan. Ja, kanske. Jag kanske trodde allt annat. Jag är en sån här person. Jag har väldigt, väldigt mycket mål eller inga mål alls, beroende lite på hur man ser det. Jag kan se att allting händer. Jag kan se att jag får 300 000 följare. Jag kan också se att ni cancelar mig imorgon. Okej, det är svårt att tro, men ni fattar vad jag menar. Jag skulle också tro att jag har peakat idag liksom. Jag skulle också kunna säga att jag tröttnar på det här i juni. Jobbar med något helt annat i augusti nästa år. Förstår ni vad jag menar? Jag tror, det är liksom så här. Jag är en person som jag tror tänker att allting kan hända. Och det får bli bra så länge det blir bra. Och än så länge är det ju bra. Jag trivs jättemycket. Jag tror att ni trivs väldigt bra med att jag gör det här. Jag trodde att jag hade ett snöre här. Men det är en grej på kameran. Så att jag tror liksom det får bli som det blir när det inte blev som det skulle. Och hade ni frågat mig för 2,5 år sedan om det var så här det skulle bli, då skulle jag nog inte ha svarat att det var så här det skulle bli. Och hade ni frågat mig för 5 år sedan så hade jag skrattat. Med det sagt, tack för att ni är här. Varje kommentar, tumme upp, använda av mitt reklamlänk, you name it, som ni gör för att stötta mig. Det är anledningen till att jag gör det här och tycker att det här är kul. Och så länge jag tycker att det här är kul och att det här går bra, då kommer jag fortsätta göra det här. Så jag hoppas att ni också tycker att det är kul. Jag är jätteglad för varenda en av er som tittar på den här videon. Varenda en av er som prenumererar och följer mig på TikTok och följer mig på Instagram. You guys rock! Tack för den här videon, hörni. Ha det jättebra!